hej och välkomna till en ny video. Idag, som ni ser, så ska vi spela på Bokskogen. Det är en skogsbana, precis som på Barsebäck. Så vi ser väldigt mycket fram emot att spela här. Så slår vi ut på ettan nu. Då har vi då som första hål ett par fyra. Dogleg höger på ungefär 360 meter. Som ni ser så är det en bunker där också. Så jag vet inte om jag riktigt når det. Men... mitt i. Den är riktigt vitt. Mitt utslag då? Håll. Vänster. Ah, den är... Den kan ha studsat in i fairway. Helt okej. Då har vi också mitt utslag. Ja, mitt andra slag här då, efter en drive mitt i fairway, så har jag ungefär 160 meter in. Ja, den är bra träffad, men den är kort om green. Tredje slaget nu. Ja, jag fick ut den ur träden där, så ja, tredje slaget. Ja, lite lång. Efter en väldigt dålig chip har jag parputt här nu. Rätt så lång. Ja, Lukas fick då inte med min rullchip, men jag slår en hybrid lite kort om och sen slår jag rullchip. Tap in par. Ja, tap in par. Par för både mig och Simon. Då har vi också min parputt. Bogey för Lukas, par för mig och Simon. Då är vi här på hål 4, ett rätt så långt par 3. Och som ni ser så har vi en hel sjö här till höger. Så det är väldigt snyggt. Hålet är ungefär 150 meter. I bunkern till vänster. Då är det då mitt andra slag efter mitt misslyckade första slag. Åh, vad dåligt. Oj, vad den faller höger. Nej, det rullar jag över koppen. Oh. Tap in par för mig nu. Då står vi då på åttonde hålet. Ett par 4 på 360 meter långt. Det är vatten och sjögräs i höger. Lukas, varför skrattar du? Som inte är utlag. Vänster, men den är mitt i. Efter min dåliga drive som var vänster men mitt i,
Och jag har typ 150 meter kvar uppförsbacke. Efter en väldigt dålig kip så har vi ett långt parport här. En lång. Vi får be om ursäkt om Lukas att han hickade där bakom kameran. Det är okej. Okay. Tapp in boogie. Och nu har Tristan sitt tredje slag för bunken. Shit, vad höga. Nästa hål nu då, alltså hål 12, är ett kort på tre hål på 110 meter. Det är ganska fint vatten innan. Lite högre tror jag, men den är helt okej. Mitt utslag här då på hål 12. Kort på trean. Mitt mot flaggis. Min birdieputt då. Tap in par. Ja, ja, ja. Aj, sån skit. Nej. Ja, då är vi på 15. Det finaste hålet än så länge. Ett par tre hål. Väldigt mycket nerför, med två bunkar innan grin och en efter. Så det är viktigt att landa här på grin. Men det var 150 meter. Åh, vänster! Den är nog i bunken tror jag. Då har vi också mitt utslag på 15. Den såg bra ut. Den är bra. Ja. Kör. Är den uppe? Ja, 3 meter kort ungefär. Då har jag mitt andra slag här för birdie då, på det korta på treat. Tyvärr så slog jag lite kort. Jag sippar nu. Kör. I. Oh. Den är jag nöjd med. Mitt andra slag då. Från bunkern. Bajt. Snyggt.
Då har vi också min birdieskjut. Jag lämnade ut slaget i 5 meter kort. Så det var helt okej. Paul. Ungefär 60 meter kvar och som ni ser är det ett väldigt fint inspel med träd runt grin. Nu är vi på hål 18. En par femma på 440 meter, så har vi bara matat på. Så man har lite damp där i bakgrunden, var det kul. Den är bra! Ja. Ni har inte sett mig på länge, men nu är det mitt andra slag här nu på det sista hålet. Snyggt. Den är bra. Riktigt fint inspel som på 17, på 18 då. 90 meter. En liten lös pitch. Då har vi min birdie putt här på 18 efter ett riktigt fint inspel från 110 meter. Nej. Par. Efter min pitch då, höga men ändå godkänd, är det fjärde slaget va? Oj, vad dålig putt. Min papput här nu på ballatan. Tack för att ni har tittat på videon. Och som vanligt ska vi rata banan vi spelade. Så Lukas, vill du börja? Ja, jag tyckte det var rolig. Jag tyckte de första 9 lite mer. Just för att den var lite lättare. Men ja, de passar mig också lite mer. Så jag ger banan en 8 i totalen. Ja, jag tyckte också faktiskt de första 9 var lite roligare. För de svängde lite mer och inte var så platta typ. Men fairway var lite torra, lite överallt. Eller här var. Bunkrarna var lite jordiga. Men alltså banan var ju väldigt rolig att spela. Så jag skulle ge den en 7. Jag tyckte då också att banan var rätt rolig. Så jag ger den en 7. Bunkrarna var... Det var lite för mycket sten i dem också. Var de rätt jordiga. Men banan är bra skick. Väldigt rolig att spela på. Så ja. Vad gör du den då? Jag sa 7. Mm. Ja, men vi kan rekommendera Bokskogen. Jättebra bana. Absolut. Tack för att ni har kollat på denna videon. Hej då. Hej då.